Leech, do hold this one. Fyra stridsvagn där, är det fem? Jajamän, det är tankbanor här. Sex. Men här kan de inte köra in ju, eller jo, kan man. Förhoppningsvis så kommer Square 8 gå för backupen och vi börjar pusha central. Jag har tagit. Ni som sitter fram nu, ska jag bara så gott ni kan mot central. Alfa gräver och bra och Charlie ska jag ta kring. Charlie, rad mot CSR. Fientlig, fientlig här. Fientlig låt. Fientlig full. Bekämpa, bekämpa österut. Bekämpa fin full. Shit, nice. Härligt, härligt, härligt. Sorry, någon tar lodgen och kör in den närmare dit. Jag var inte beredd på den. Kör in den i kompan. Det var inte meningen. Shit som händer. Ja, vi tog en hel skåd om oss den här gången. Närmare hit och folk här på mig så. Så det är droppar så bless. Ja, jag kör. Okej, den som nu sitter i lodgen, droppar så bless. Sen kör du roll lodgerans hela tiden. Eller vem är det som kör? Okej, bra, du grannar det, det gör inget. Scouta efter den där, vet du. Fientlig tank, 2, 3, 4, cirka 500 meter. Ja, söderut nu. Charlie, vi fokuserar på söderut. Tunneln här fram.
tankar av söder om oss. Upp med ammunad också. Ja, bra att leta efter position på stridsvagnar. Jag är en rakt syd, sydväst. Tankarna, resten stannar. Då kappar jag fyll. Kan vi få en ammolåda här borta? Yes. Jo, absolut. Så vi kan bygga just nu, men bara skrik på mig när vi vill ha någonting byggt. Jag markar upp saker som jag ser här söderut. De har byggt en HMG på söderut där på den. Ja, han skjuter. Rakt söderut. Färdigt av vagn. Den tågen är confirm. Välde var den skjuter då? Jag gick ner. Bäst om här. In mot upper airbase igen. Copy. Bravo range på den. Det är en fientlig infanteritunnel där och nedkämpar nu. Han var ensam för typ. Bravo är ju stridsvagn då som är trackad eller något liknande. Copy. Kan vi få CSR sjukvården fram till tunneln? Vi är båda skadade.
lodging, det blir en försiktig på norra sidan. Ja. Kör inte närmare. Du behöver medic, resen. Ja, tre nere, pass. Lodgen, röden neråt, vi behöver surprisen nu. Ja, det där var fan hjälpen, så tar jag bara letar efter en väg och kommer in utan att bli sönderskjuten. Plockar upp dig här. Tackar, tackar. Tack. Bra, droppa surprisen direkt, bara droppa dem nu och sen så rör jag tillbaka så fortsätter så därför vi behöver mycket surprise som helst. Tanks on our ship. Den står precis så framför mig. Hatt hålla på min marker, den är det hålet. Ja. Det var, en söder också va? På vägen. Stener. MBT sydväst. MBT tracket. Det är fler ammo boxes. Jag kan ta upp inte spika det klart. Vänta. MBT på drag upp med ammo boxen med sista dagarna. Jag är nere, kommer spåna om. Jag ligger illa till. Den andra warrior, eller vad det var, han är också kvar nere i en grop. Kan jag få folk till mig i betonet? Jag är nere också, så det är en tro som är osäker om det funkar.
med engineer till min position och laga lodg. Person, du kan kolla på det, jag kommer till dig nu. Eggman, en ammo box här i hörnet. Så gräva. Jag tror jag fick upp en torr precis. Så vi kan se om vi kan få upp den här. För den funktionsduglig. Skjuta ner i plåten där vid 3-3-3. Ja, jag skickar en sväng på dem. Oh shit, fin i klappar. Fanteri på Bravo. Vi hade ju verkligen behövt skåd 8 här nere och hjälp till, men det är lite för sent nu. Have a run. Jag skjuter precis öst om hub. Hålla sig med muren. Jag ska dra mig, men det här får se hur det går. Ha det, GG. Hej, så vart jag ska. Jajamän, du behöver lägga. Är det någon som vill ta, eller ta över min hatt? För den kan vi inte ha utan. Ja, det kan bli en bedömning på vem som borde ta hatten där, så det är absolut. Ja, jag kan ta den när jag har kommit ur den här situationen. Vi behöver ju inte stöd från våra tanks, tack. Tanken är trackad. Vivian tänder precis öst om er position. Men jag tror han blir skjuten när han blir skjuten då, för det var jag såg här igen. Den har plåtit hjul så den kan knappt röra sig i typ 10 km i timmen.
fin stridsvagnar runt om här. Vi har kört ut vägget som jag har fått ner i. Fan, jag är ytterligare stridsvagn på vägget. Stridsvagnar är bekämpad. Copy this one, thank you. It's on the southwest side of central airfield. Ja, det var ingen som ville ta squad lead, eller? Ja, vem tar hatten? Jag kan ta dem. Se till när du står vid ammo box så byter vi samtidigt så vi inte blir av med den. Sid. Först om mig. Ja, då byter vi. Sid. 6 i huvudet. Sätter den repair station här på baksidan. Vi behöver lasta lodge med.
kör 50-50. För vi behöver bild till repair station. Granat. De trycker vi under tunneln nu. Vi är uppe och kör den där. Squad 6 goes back to squad 1. Jag har en granat som bara drar dem mot tunnelingången. Grenade coming. This ammo box here. We'll lose, sir. Aj. Är de väst eller vart är de? Nordnordväst. Ja, nordväst. Tanken 1 and 2 RTB. Nordnordväst och killar. Du är inne på flaggen eller inne i området. Borta vid repair station, borta vid repair station. Taget. Squad 6 is RTB also. I'm gonna resupply. Three and four pushing water, one MBT down. Väldigt nära radion. På fobban.
in baksidan. Han sprang in mellan mig och er. Target infanteri norr om huset. Lång granat på där han gick in. Han är ute! Fucking Sonic Hedgehogs. Jävla skit, det är inte ens att de har kvar den. Jag bara sköt granat för att visa var han var. Vet du vilken jävla pipa du har på tank? Contact with three tanks south of Gaston. Copy. You said three? CM4F to RTB. Ja, då får vi ögonen lite grann syd, sydväst och sydöst igen. Inte skit mycket ammo, vi har bara 1200 och snordyr. Tanks har du protected salt. Jag drar tillbaka och drar en ren ammorunda då. Skitten kommer österifrån. Jag funderar med dig och jag. RTB. How is it looking on the east side? We have to return to base. Vi har en skjuts vid Hackosäkta nordöst. Charlie, observe. Bakom. Rör sig från höger till vänster. Han korsar nu. Sprang igen, typ norr om formen. Inne i kompanen. Jag har en här inne. På observe. Själv i alla fall. Han är bakom här någonstans. Han är död. Kanon. Kul att du sprang in själv. Ordning och reda i deras lag just nu. Då sa Aske, vart vill du ha en tow? Vart tycker du är bra ställe? Den lilla taken vid våran hub här då. Går inte den? Ja, det verkar skit då. Ska jag få lite mer healing?
Tack, tack. Tack så mycket. Fan, jag säger gränsen nådd på corner. Vart har vi en sån? Ja, men det var väl roligt.